Hej allihopa, hej everybody och hjärtligt välkomna. Ska ni vara tillbaka till Spider-Man, Miles Morales Man, avsnitt nummer 3. Yes, jag håller koll för att jag har spelat in alla de här 3 avsnitten på samma dag för att jag tycker att spelet är så himla kul. Vi har den här direkten på oss idag. Jag tänker att vi ska göra det lite till en grej att vi byter direkt varje avsnitt så man får lite ny fräsch känsla. Var är jag? Här är jag, Miles Morales Man. Vi står uppe på ett tak och vi håller på och letar efter lite teknik. För att jag känner att det kan vara bra att skaffa lite sån här teknik. Och det är lite sådana små sidouppdrag. Så jag hittade faktiskt några off-cam här nu. Och här ska det finnas någon mer. 11 meter hitåt, probably down here. Are there any dangers? No, there's not. Det visar sig att några av de här ställena där det finns teknik som man kan samla så finns det också fiender. Och vi har en bakom oss nu, märkte jag. Jag står det på kartan faktiskt. Så gör så här. Smack, bank, bonk, bink. Så det här är saker som vi kan göra på vägen till huvuduppdragen för att samla saker så vi kan få mer prylar och andra saker. Kan vara bra att göra. Aj, don't hit me when I'm gonna hit you, Mr. Man. Or Mr. Woman, maybe. There was a Karen, I don't know. Wait, stop. Spink, spank, spink, spank, spink, spank, spink, spank, spink. I did the thing. Så nu har vi samlat på oss lite prylar. Jag vet inte om vi kan uppgradera saker just nu med de prylar som vi har. Vi kan se här, om vi går in här, no. För vi kommer också behöva aktivitetspoletter. Så här ser ni, sen kommer vi behöva tekniska delar för vissa saker. Så vi måste också göra lite mer aktiviteter. Här behöver vi tekniska delar. Och här... ja, inga tekniska delar. Jo, där tekniska delar. Så visst, vi behöver tekniska delar, men vi behöver också göra aktiviteter. Så det är saker som vi definitivt kommer göra också. Men huvuduppdraget är ju 900 meter därifrån. Och vi har en till liten stash med technical difficulties over here. Somewhere. Where? Så kommer man hit och så spårar man. Where is it? Somewhere in this general direction. Probably around here. Down maybe in the door here, yes? Are there any dangers? Dangerous people? No? Where is it? Ah, found stash. This is my stash now. Open. How do I open? Can I open? Sesame opening. Open sesame. Thank you. I got stuff. Och här var det ingen fara. They were not here. And I'm gone. Så, och vi är på väg till huvuduppdraget. Jag kommer inte ihåg vad huvuduppdraget var riktigt. Det är totalstopp. Hell's Kitchen. Så dit ska vi. Men vi kan också ta den här innan vi går dit. Så har vi täckt. Då har jag tagit alla i den här delen, Midtown, som var underground-förråd. Och sen så kan vi ta alla underground-förråd på den här. Eller vänta, det fattas en sen. Så 2 av 4, så det kanske inte är alla. Det kanske kommer fler sen. Men vi tar de som vi hittar i alla fall. Det är lika bra att hålla på med sådana här saker som vi inte behöver satsa på att ta alla i något avsnitt. Då kan vi göra liksom några i varje avsnitt. Det kanske några aktiviteter också. Sen kanske jag gör några off-cam om jag känner för det. Vi får se helt enkelt hur det blir. Men ni kanske också vill se lite sådana här små saker och inte bara huvudstoryn. I don't know. Skriv i kommentarerna vad ni tycker. Och ska vi se om vi klarar det här nu då. Zink. Zank. Bink. Rinky. Tink. Här kommer det vara fiender, det kan jag nästan garantera. Jag tror vi ska hit kanske. Where are you stashed? Mr. Thing. 3 meter. Oh, här. Den var precis bakom hörnet. Thank you. Kommer det några fiender? No. No fiender. That's nice. Nu drar vi till Hell's Kitchen. Kanske träffar på Gordon Ramsay som säger att vårt kött är för raw. Or no. Zing. Hello people. I am your friendly neighborhood. Spider man, Miles Morales man. Här har vi folk. Sneaky mission. Om du attackerar en fiende med osäkerhetsikoner märker andra fiender det. Okej. Okay. Osäker. Håll in L2 för att sikta på ett objekt. Bink. They are like that. Och nu kan jag göra... oh! Yes! Ipren move! Oh, it's a new Ipren move! Very epic. I'm a sneaky boy. Vi ska snicka allt. Okej. Okay. Pete's visor tech. Det är my. Okej, håll in L2 och peka på en fiende. I can track. Kan jag tracka alla fiender och håller de sig trackade hur länge som helst då? Skjut nätmarken eller objekt för att lura dit fiender och göra... Okej. Okay. I got this. Vi hoppar hit. Här kan man vara.
Då ska vi se. Hur mår du? Du är osäker. Hur mår du? Ni är ju där. Så jag, what if I do this? Bink. Vad händer där? What's going on? Du är fortfarande osäker. Säker? Kan jag göra så här nu? Uh-oh. Det var inte bra. Nope. Running away. Don't see me, please. I'm hiding. Don't find me. Någon är väldigt suspicious där borta. I don't like it. Are you safe? Come here, man. Ipren move. Nice. All right. I'm taking out people one by one. Osäker. What if I do this? Sink. What was that? Did you see that too? You are not safe. Okej, vi måste hitta. Vad är det som låter? Och det är han som låter. Okej, där har vi en boy också. You see him. You shoot. Kolla där borta, boys. Säker. I pren move gang. Ranky bank. Epic. Nighty night night. Du känner dig lite osäker och det är okej. Du får känna dig osäker, men jag gör i pren move gang. Rink, tinky bank. Han kommer behöva en i pren efter det där. Kan jag få folk att bara, oh, what happened over there? No, what happened in this general direction? Du borde vara säker egentligen nu, för den andra kollar åt andra hållet. Does he not? Eller blir du säker? No, osäker. Who is it that sees you? Ta det lugnt. Jag är inte riktiga Spider-Man. Riktiga Spider-Man är på semester. Du borde vara säker också. Nu är du säker. I pren move gang. Rink. Och prink. Oh. Very nice. I'm such a sneaky boy. Was that everyone? Nej, det är någon kvar. Det är du kvar. Det är bara den kvar. I believe so. Mr. Man. Or Mr. Woman, whatever you want to be. I will kill you. But not really. Du behöver bara en Ipren. Ipren, hör av er om ni vill sponsra mina Spider-Man-avsnitt. Det är någon som låter som fan här. Kan ni hålla käft? Jag försöker att spela Spider-Man, Miles Morales, man. What is this? Tinkerer? I don't like the Tinkerer, man. Oh. Why would you do such a thing? Hur ska jag hacka det här om det är helt trasigt? I will investigate. Trains back on the tracks by hand. Or web. Or web. Ooh. Use that turntable. Okay. Clues. Pull trains with webs. Hitta ett sätt att ställa upp de tre tågen framför tunneln. Oh, this is the trains, that's the tunnel. Okay, så någonting betyder ju någonting här. Den där. I switched you. Chunk this again. Is this right? Nice. Almost there. What do you do now? Eller va? Vad ska jag göra nu då? Oh, dra den här. Zing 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 zing. Tåg, akta tåget. Oh. Nice. Oh, det är en där uppe. Eller? Är det, ska jag få ner den här? Is that a thing that's gonna happen? We have a gear. I have a gear. All right. This gear is gonna turn. Nice. Och tryck för att låsa. Va? Oh, okay. Så vi... bing, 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 bing. Och sen shink. Does that work? Jag måste ju få loss den från dens grej. Okej, kan jag bara dra i den här och så lossnar den från den grejen eller? Ja, kanske. Zing, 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 bonk. Det var det som funkar. Jag trodde den satt fast i den här grejen. Oh, jag tror jag vet hur jag gör. Den här ska tillbaka. Zing, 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 zing. Vi behöver ställa tre tåg. Så jag med min smarta hjärna gör så här. Chonk. Och sen så kan vi dra den här. Yes, chink. Zing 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 bank. Rank. Wow. Och så ställer sig den rätt. Pink. Fan vad den bromsar perfekt. Och så tar vi tag i den här. Chunk, rank. Pink. Tre stycken tåg uplinade. Epic. How do I get power? Hmm.
I wonder how I get power. Maybe I'll use my venom thingamajam. To punish this thing. They busted the controls here too. But not the generator. Ooh. What am I gonna do this? Generator will hold a charge. So how do I do? Oh. Zing! Okay. I can use that to power the trains. How do I make a power thing? My webs are conductive. Ooh. Okej, använd R för att sikta på generatorn. Håll in L2 för att sikta på generatorn. Tryck R för att avfyra ledningsnätet. Bink. Och bink. Ooh, we made power happen! Hey! I made it work! I'm Miles Morales, Electric Man Man. Did anything change when you're in? Panels just lit up like Christmas. Yay! Thank you. Comes up, just post a note in the app. Yes. Tack, present. How do I get it? For me? I have a present. Oh, you're so nice, farbror. Fuck, I mean Aaron. Sorry. Damn it. Får inte för säga och sådär. Hello. Pete. Hey, nice. How's day one of solo Spider-Manning? Pretty good. I stumbled on a conspiracy in my neighborhood. Classic. You have a plan? Classic. Making it up as I go. The mark of a true Spider-Man. Nice. Well, if you need me, I'm a phone call away. Oh, yes. And that's nice. Atlantic flight, but it's fine. Sure, man. But it's fine. Oh, and thanks for the gift. It is awesome. You earned it. Nice. Oh, MJ needs me. Gotta go. Bye. All right, Pete. Nice att vi kan ringa till Pete om vi behöver det dock. Fixing the subways made the app blow up. Oh, no. You have so many requests. Like, this one's from Teos. Teo? Oh, I should definitely check that out. Now that the whole city's counting on Oh, me. Yes. We're like the number one app in NYC Ooh. Right now. Check it out as soon as you're done with your uncle. He still doesn't know you're... I hope right? so, not. Had a couple near misses, but I kept my cover. Oh, wait. I'll check the app soon as I'm done here. Det finns någonting här. Later. Wait, ta det chill. Jag försöker hitta en underground-grej. Och där har vi den. Zink. Hello. There might be some things for me here. Bink. Hello? Any dangerous people or only loot? Loot! Thank you for the loot, people! Thank you. Väldigt bra. Alltså, det är ju det här jag menar. Vi är på väg till ett ställe nu så svingar vi precis förbi en sån här tekniska delar place. Då är det klart att vi tar dem. When we can. Okej, så vi ska tillbaka till våran farbror nu som inte vet om att vi är Spider-Man. Så vi försöker att inte försäga oss. Oh no. Why? Bombs? For real? Guess they didn't like you fixing things. Fast, yeah. Get there as soon as I can. Hang tight and don't go outside. Oh my god, Aaron. Farbror, varför är det bomber där? Jag gillar inte att underground ska vara här och hålla på. Jesus, man. Inte kan man kan inte få en lugn stund som Spider-Man i den här staden. Hello, where are the dangers? Oh, hello? Varför har ni så jävla bra gear för? Bink, bink, bonk, bank, bonk. Sink, sank. Sink, brrr, bink. Hello, Mr. People. Zink, bank, bank. Alltså, ni kommer behöva så jävla mycket Ipren eller Panodil eller vad ni än föredrar. Ja, ba, ba. Men om Ipren sponsrar avsnittet, då är det Ipren vi föredrar. Bink. Tid kvar? Varför är det stress för? Det känns som att ni stressar här nu och jag gillar inte stress. What is that? Is that the bomb? What am I supposed to do with this? Oh yes, I destroyed the thing. Ja. Det är folk här som vill förstöra för mig bara. Zank. Hello, Mr. People. Step aside. I'm here to save the bomb. Eller, I'm not save the bomb. Disarm the bomb, I mean. I'll do this. I'll do, like... Kan jag få ta tag i den där? Hallå, I'm trying to grab the thing. I can't do anything. Sing, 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 sing. No bombs here, please. Uh-oh. Don't do this. Oh, don't do this. Don't do this. Bink, bunk, bonk, rink. Sing. You do not do this to me. I will bonk you. Healing. Zbilling. Bink, bonk, feeling.
What? Don't try. Ja, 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 jag fattar. Det är tid kvar och det är inte bra. I'll do this. Smock. Then I'll do... Hallå, kan jag få tag i bomben? Tack. Det är bomben jag aldrig försöker få tag på. Sing, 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 bank. En till. Zank. Zing, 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 zing. Nej, vad oh, jag träffade. Oh, det var nära. Wow. Zing. Bonk. Oh, det där var nice. Ah. De svarade inte på min fråga. Ah. Zing. Bank. Thank you. Zing. Bank. Thank you. Zing. Bank, bank, bank. Very nice. How if I do this? Zbank. Zing, zing. Oh, den här är inte bra. Inte bra. You, oh, he's punching me. Stop with the punching. Oh, ah, he's punching very much. Wah! Soup, I need to go. I don't like this. I don't like this. Oh, no, I died dead. Han gjorde ju världens jävla attack på mig. Hur fan fick han göra? Jag vill också göra attack. Okej, om det är någonting som jag märkt nu så är det att jag behöver mer hälsopack. I know. Ta det lugnt. Jag håller på att fixa det här. Zing, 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 zing. Thank you. Where is it? It's over here. Okej, ge mig den här. Eller den där. Ge mig den här. Zing, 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 zing. Nu är jag redo för det här. Smoke. Okej, ta det lugnt. Oh, hello. Are you good in the hood? Zank. Bonk, bonk. No, no bonkers. How about the banker? Oh, max power. I can too. Jag träffade ingen. Det är okej. How about this, boys? Oh, den där attacken gillar jag inte när ni håller på med. It's the that attack. It is not good for me. I don't like that attack, man. You gotta stop doing that attack. Okay, how about if I do this? Bonk from the asshole. Let's bink. Zank. Bink, bank, bonk. Can you please die now? Don't kill at me. Don't kill at me. You are dead. Eller nej, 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 dö inte. Jag menar, använd Panodil eller Ipren. Vad fan är vi sponsrade av egentligen? Avslutar du redo? Yes, please. Bye, boys. Ranky, tanky, bonk. I bank. Hello, det är en kvar här. Smack! Va? Aj, det var inte skönt. Help. Va? Jag tror jag försökte ta help. It didn't work. Chonk. Bing. Bonk. I'm healing. Okej. Okay. Vart är det någon? Bra. Okej, okay, vi är safe. Trains are back. Underground's done. That was nervous. You do good work. Thank you, Mr. Firebror Man. I mean, Aaron. Fuck. Spider-Man fixade tunnelbanan. Han är bra. Aaron Davis. Och vi fick aktivitetsgrejer. That's nice. Jag har fått bra grejer. Okej, okej. Då ska vi se. Vi kan ha... Här kan du se alla resurser du har samlat. Använd resurser du har samlat för att tillverka en ny modul genom att välja den och hålla inne X. Okej. Okay. Vilken vill jag ha? Jag kan ha okrossbar. 25% resistens mot skada. Nice. Dina attacker gör 50% mer skada i 5 sekunder efter en perfekt väjning. Det är ganska bra. Ge lite hälsa för varje träff på giftchockade fiender. Den är faktiskt bra. Då använder vi alla våra poletter i sådana fall. Men den... Jag behöver mer hälsa. Så we take that one. Jag använder alla mina för att få den. Hello, farbror. Fuck. Yeah, thanks to you. It's no trouble, Aaron. One year unlimited subway pass. Whoa. Thanks. Did I get the name right? How did you... okay, gotta go. Han visste! Hold up, Miles. I kind of suspected when I saw the news yesterday. How? Watching your moves on those escape cons, juking guys left and right. Could have sworn I was back at the park playing pickup with you and your dad. Oh, jävlar vad han kunde se saker. Lock quicker now. Don't worry, I won't tell your mom. Promise? Promise. Look at you. If your dad could see you now. He'd probably freak out. Hey, yes. He'd definitely freak out. So you taking over for the other Spider-Man? Yes. Nah. Like I said, just on a semester now. Right. And he left you in charge. Yeah. A lot of responsibility. Ja, det var det jag sa med. I can handle it. Hope so.
Det är bra att vi har någon. Det är bra att vi har våran farbror, tycker jag. Så gör ingenting att han vet om. Han visste redan om. Det är okej då. Bra. We got him on our side. He's a nice dude. Our uncle dad. Okej. Very nice. Det finns ju hur mycket saker som helst. Brott. Cyberattack. Vapenuppgörelse. Okej, vi kanske borde få tag på lite brott här. I will not let him mess with my billboard. You would die for doing that. Wait, jag hittar någonting. Ta det chill. Where is the freaking... Det finns prylar här. I want the stuff. It's in there. Hello? I'm here to grab some stuff. Shut up. I am in spider doing business. Sink, sunk. No, sink, sunk. Rank. Någon här? No, it's cool. Let me just grab all your tech stuff and... Alltså, det är rätt sjukt. Vi stjäl ju deras teknik. Fast i och för sig, de kanske redan hade stulit den från början. Så vi kanske bara stjäl tillbaka den till någon som faktiskt kommer använda den till gott. Okej, okay. Nu ska vi se. Det finns brott här borta. Vi måste stoppa det. Jink. Jonk. Aktivitet tillgänglig. I know, I'm on my way to do it. Zing. Zangers. Zing. Undersök reklamtavlan. I am gonna. Oh, what's going on here? No, I do not think so either. How do I fix this? Tracking the signal. Vem är det som håller på? Ooh, time to move. I'm gonna stop you, Mr. Underground person. Is it intimidation? Vad fan håller de på med? Bingo. The underground. Can I be sneaky here or is it impossible? How many are there? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. We have 9 people. We have 9 people. Tror att de ser mig om jag hoppar hit? I think we are kind of good. No. Can I jump over here? Den är osäker. Kan jag göra så här? Hello, there's something on the box over there. Det är pre-en move. Ranky tank. Epic. Haha, det var ingen som visste vem det hände. Okej, vi kan ju ta ut några stycken i alla fall. Utan att de märker det. How are you doing? You are unsafe. Den är någonting där. What happened? Are you safe now? Hello? I can't see. Kan inte se om den är safe. Safe! Pren move. Chink. Bink. Rank. Oh wait. Bonusmål. Slå ut 3. Oh. 3 fiender i smyg. Ja, det måste vi ju göra då. Jag såg inte ens att vi hade bonusmål. This is important for me. Säker. Oh, yes! I did the thing. Luftdryck 5 fiender. Okej, det ska vi också göra då. Så vi får bonuspoäng. How do I do this? I do this. Oh, det var inget luftdryck tror jag. Wait. Ta det lugnt. Hopp. Zick. Det var inte luftdryck heller. How do I make a luftdryck? I do like så här va? Zing. Det var det ett lufttryck? I don't know what is a lufttryck. Oh no, I am down here now. Okej, okay, wait. Nu måste vi se vad ett lufttryck är innan jag gör för många döda här utan att jag vet vad lufttryck är. Så jag gör så här. Zing. Så, bink, bonk, bank, bonk, zing. Oh, wow, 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 wow. Hello? I can do this. Zink, bink, bonk, bank, bink. Nu ska jag bara göra det här på några till här. Kom igen. We can do it again. Bink. Och sen zink. En till. Kom igen. Det måste vara något mer här. You. Get over here. I did all the bonus ball. Now I can fuck you all up, man. Bink. Rrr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 
Oh, jag är så jävla bra på det här spelet. Töm sändaren på ström. Vart är den då? Där är sändaren. Nu ska vi tömma den på ström. Zing zang. Nej. Zing zang. Zing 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 zing. Epic. Hey, I did all the things. Fick 3 aktivitetspoletter. I like it. Okej, okay, vad är närmast? Plundare. Den kanske vi ska gå till då. Det ser ut att vara ett huvuduppdrag. Så vi drar det. Vi får 10 aktivitetspoäng för det. Zang. I will help because I'm Mr. Epic Miles Morales, man. God Gamer Miles Morales Spider-Man, man.
Okej, här borta är det vi ska vara. Bank. I will help you with this. Who is here? Kan jag få kokosmjölk? No, we're in town. Hey. Right here. What? Not you, my cat. Oh. Named after the real Spider. You have a cat? The jerks broke in here and robbed my place. I think they took Spider-Man. No. That's awful. Vi ska hitta din katt. Overheard them say they're hitting the power substation. Couple blocks over. I will get your Spider-Man back. And your cat. Sure, kid. Guess it can't hurt. Det skadar väl inte? Va? Schysst. Nej, skadar väl inte om du hittar min katt och grejer. Eller hur? Varför snodde de katten för? Det är ju low blow även för att vara underground liksom. Oh, ska vi gå in? Oh, jag trodde det skulle vara folk här. Oh, jag bara hoppar fram och tillbaka här nu. Kan vi chilla lite? Det här vi ska vara. Below? How I get in, can I be a sneaky boy doing sneaky things, getting a sneaky cat? Genki, I need help. Some dudes robbed Tails bodega, then headed to the closest power station. Weird. You got my full attention. Watching through your livestream. Oh, cool. Very nice. Okej, om du kollar på min livestream, kan du använda Twitch Prime då, eller? Jag måste få betalt här. Transformers? Okay. Safe. När du är ovanför fienden för att göra en nätutslagning. Can I do this? I want to... How do I get to the wall again? Okej, jag gör en preen move på den här bojen. Chonk! You are a preen move now. Okej, jag vill veta hur jag kommer liksom till väggen. Can I not do this? No. Okay, hello, are you safe? No, he was not anymore. Varför står ni och skjuter på lådor för? Är ni dumma i huvudet? Okej, vi ska se. Vad? Hallå boys, det händer någonting på den här lådan. It's fucking crazy. Du borde vara säker nu. Det är ingen som kollar hit, eller? Below? Why won't you be safe, man? Please be safe. Okej, okay. Oh my god. Kolla vad fan hände där borta. Vad hände där? What was that? Safe! Bing bonk! Ipren gang! Brrr. Bonk! Oh. Ah, du kommer behöva en ipren efter det där alltså. Alright. Hello mister. Oh, you safe? Ipren gang! Ow! Oh, en riktigt ipren move! Såg ni det? När han klångade dit. Klong, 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 klong. På bjälken. Balken heter det. Det var det jag ville ha. De hittade... Oh... No! I don't. Syntes det där, eller? Oh, it didn't? How did it not? Guys, I'm not liking this. Ja, det är okej. Okay. Det är så konstigt. De var liksom 10 pers här eller någonting. Och nu bara... Well, hello? De får inget svar liksom. De borde ju fatta att folk liksom är... Det är det här. Nu vet ju du att Spider-Man är här. Varför kollar du inte upp i taket där Spider-Man troligtvis är? Det är det som inte make a sense. Okej, okay, I did a thing. Station's output is down to 64%. Maybe you can find a backup. Okej, hackerman, jag ska göra mitt bästa. Undersök elverket, det är det jag gör. Undersök elverket, hittar ingenting. Is this a thing? Okej, okay, du har en kabel här som går till någonting. What is this? This looks like something. Zank! You're thinking on the backup systems. You're good at this hero stuff. Nah. Undrar vad de har gjort. Oh, more danger. Spider-Man! Oh, the cat! Spider-Man! Wait, wait! Oh, I gotta get the cat! Spider-Man went down the elevator shaft. Okay. I gotta get in. How do I... I know how to do. Zunk! Zing, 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 zing. Okay. I'm coming for you, Spider-Man. Hang tight. Can I get in here? Thank you. Spider-Man! L2 för att hänga från taket. Oh. Vänta, va? Zing. I am going down. Who? Where are you? Mr. Cat? Cat, hello. Stop, Spider-Man. Wait. Spider-Man, I don't want you to be alone. Spider-Man. Where are you? I think I know what these dudes want. There's a bank on this block. Ooh. No power means no security. Oh. So if we fix the power, we're preventing a bank heist?
Stopping crime before it begins. Oh, that we need to do. In a world where only two men can see the future, only they can stop it. All right, gotta focus. Okej, okay, Ipren move, snälla, är riktigt Ipren move. Yes! Älskar det riktiga Ipren movet. Fy fan vad ont det måste göra. Du då? Säkert. Ipren gang move. Smack. Alltså att de inte fattar att det fattas folk. Wait. Safe. Ipren gang. Binkers. Bonkers. Stonkers. Nu måste den där vara safe också. Oh, hello. Are you still safe? Safe. Bink bonk. Rank tank. Stink tank bank. Och sen har vi bara dig kvar där. Du är safe och nu kör vi pre-gang move. So easy. Det behöver ju inte ens fightas ju. Det är bara tjonkar hit dem. Look. Sounds like someone's paying them. Any idea? Oh no. So output the zero. Oh, that's not good. I got that. Pulling up emergency lights. Okay. Oh no. You can restore power if you charge the other backup. I will do that. How do I make that happen? Dun, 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 dun. Jag är sneaky, vill inte vara någon som hittar mig. Sang! Where is my cat? I want Spider-Man. Spider-Man? Here I am. How many people does it take to bust the power? Eller hur? Jag känner att nu är det lite väl mycket folk här. Kan vi binka alla de här lite snabbt? Osäker. Osäker. When will you get safe? When will you be safe? What if I do this? Will you be safe? Safe. Bing bonk. Bank. Bet you didn't see that coming. Just a ratter. Bing bonk. Bank. It's so easy with the Ipren move. Are you säker? Yes. Bing bonk. Rinky tank. Spank. Oh, hur fan gick det där till? I don't know. Gotta be quicker than that. How are you unsafe? Det är ingen som ser dig. Nu är du säker. Okej, wait. Stopp. Kom hit. Ipren gang. Rinketank. Spank! Jag vill ju inte att... För att det kan ju vara så att de blir uppjagade här. Om jag dödar några. Då bara alla vet att jag är här. That's not good. Så därför smyger vi ihjäl alla. Eller inte ihjäl. De får bara väldigt ont i huvudet. Och sen sista här. Rank i bank. Easy. Sneaky moves are the best moves. Jag tror att det där är backup systems. Sink thunk. Sink thunk. All right. Okay. Gotta push ahead. Hur många fler är det då? Okay, let's get the main Wenwader. These guys keep talking about their boss. Any idea who it is? Dude, a lot of people want to rob banks. That's true. There's the main breaker. Ooh. Gotta clear out these guys. Then I can figure out how to fix it. Would you even do such a thing? Oh, there's a lot of people here. Someone's trying to undo our good work. That's okay. Hello, man. You are safe and I will kill you. You will not be safe when you are dead. I mean, you're only dead in your head. Thank you. Den är säker. And not in a good way. Oh, did it work? Nice. Jag har inte så många fiender. I am almost felt. I don't want to fall. Okej, jag har en idé här. What if we do this? Bink. Oh, what happened? What happened over there? Can you go check it out? I don't know. What happened there? Whoa. What happened? It just fell? How did that even happen? I don't know. Gotta be sånt som händer, I guess. What was that? What? What happened over there? Oh, du är safe. Bing bonk. Ring. Oh, yes. Ett riktigt... I got a bullet with his name on it. Så jävla arga hela tiden. Jag har inte gjort något än. No, I'm gonna kill you. Bonk. Nej, Mira, jag ska inte döda dig. Du ska bara sova lite nu, okej? Okay? Breaker. Hello? I'm a heartbreaker. Vi behöver mer ström. Generator. Where would you find a generator? Kom på ett sätt att starta huvudbrytaren. Okej. Okay. Aha! Here we go. Jag hittar en till sån här. Bonk! Generator's on. I don't think it's hooked up. All right, I can do this. Vi bonkar den. Spank. Och sen så bonkar vi den. Spank. Den är kopplad. Hey! Power to the thing. Power should be rerouted.
How should we work? Okay, let's do it. Let there be. No, no. Hide. Who are you? You took the cat. Idiot's okay. Derek. Spider-Man? Huh? Oh no. That was not good. No. You can't have him. That's not nice. It's my cat. Uh-oh, there's a lot of people here. Sonk. Oh, you are such a big boy. Ah! Too big. Too big boys. Oh, hello. Ah, acta the big boy, man. Sonk. Oh, hello. Sunk. Bink, bonk, bunk, sink. Och sen så gör vi så här. Slank. Ah, I'll do this. Shonk, rank, bunk. There's a lot of people here. Spank! Oh, de vill bara ha katten och jag gillar inte det. Are you dead now? Hello, man. Oh, oh no. Ah, jag tror jag duckade där. I don't know. Can I do this? Smick bunk! Bunk! Can I do this? I missed. Damn it. Zink! Bonk! Ah! Den här stora killen gillar jag inte så mycket. Zing, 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 zing. Ah! How about if I do this? Bonk! Bonk! I am so good at this game. Kom hit. Bonk, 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 bonk. Zing! Can I do a finisher on you? No? How if I do this? Spink! Bonk! They will need an Ipren after this. Okej, okay, fan vad jag bara flyger igenom. Oh, vi har två big boys. That went nice. What if I do this with you? Bonk! Oh, you are knocked out and I will bonk you. How about you? Are you bonked? Now you are bonked. And now you are stonked. I am so good. Oh, du är fortfarande vid liv. How is that even possible? Aj, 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 vad han träffar mig. Jag duckade. Zap! Thank you for that. I did the thing. Now for the break. Katten, Spider-Man, how are you doing? Hello! I found a cat! It's my cat now! Spider-Man och Spider-Man back at it again. The power of Christ compels you. Zing! Hey man! Power restored, bank heist stopped, Spider-Man the cat saved! Yes! All in the day's great work! Väldigt produktiv dag, måste jag säga. Ja, men du fattar ju att de kan läsa appen också. Du är inte så himla hackermans för att vara hackermans, alltså. Hello. I got the cat. Who was that? Hey, Teo. Got a surprise for you. Oh, yeah? What's that? Spider-Man! Spider-Man! Yeah! Spider-Man the cat is back. Did you have an adventure? You almost gave Daddy a heart attack. Aww. Oh, yes, we bring cats back. Oh, yes, you did. Spider cat. Spider cat. Good work, other Spider-Man. Oh, it's okay. Thanks. Oh, yeah. Bro fist, man. Of course. Nice. Spider-Man är säker. Tack, andra Spider-Man. Theo. Tack så mycket. Och jag fick massa... Hey, what? Kan jag klappa katten? Klappa katten! Jag kan klappa katten! Thank you, Theo. For your... money. No, jag fick inga pengar, men ändå. Nice. Nu ska vi se här. Alla mina aktivitetspoäng här på letter kan jag använda för att göra saker. Kan jag köpa dräkter med det här? Let's see. Suits. Här har vi någon. I can buy a hemmagjord suit. Oh. That looks pretty epic, Peppig, if you ask me. De här är låsta. Vi måste ju ha en ny dräkt, så... ja, den här tillverkar vi. Very nice! Och det är den som vi kommer använda i nästa avsnitt. För det var tyvärr all tid som jag hade för Spider-Man Miles Morales, men idag. Om du gillar Spider-Man Miles Morales, men då vill du se mer. Gilla gärna videon, prenumeration if you haven't subscriberation, så hörs vi i nästa. Bye bye, boys and girls and everyone in between. Have a good day! Like my epic game.